Tjena dig för fasen. Det här är Joas flopp för fan. Hello shades. Hello shades. Ja, den blir bra. Ta bort. Östergötland. Done. Create. Går ju som på räls. För fan. Ska vi se. Då ska vi se. Vad gör? Äpple. Morot, päron. Det är något. Där du. Där du. Föj varningen. Håret. En annan du. Föj. Nu lagger det. Ja. En, två, tre, fyra. Börjar vi med att göra en så kallad yxa. Nice. Börja. Bra. Lägger tia lite, men det gör inget. Det gör inget. Lägger tia, brukar lägger tia ibland. Det är sånt som händer, så att säga. Ja, inte min tia. Nej, fy varningen. Då lägger jag frukost, för fan. Dricker lite sån här, vet du. Canada Dry. Kallas det, vet du. Gin. Tonic. Fy. Jag skojar med det, för fan. En annan tål ju inget skämt. Fy. Ska vi se här. Har jag samlat lite trä. Wood. Oh, wow. Wood planks. Fy var inget. Fy. Fan. Dags att bygga sig hus. Fin havsutsikt, så att säga. Börja. Fan. Det är ju helvete hela skiten. Ja, men se där, för fan. Och har man ju huset tidigare lite, så att säga. Man har ju börjat bygga en del. Har ju farma, så att säga. Man har ju fixat utrustning och utrustning och grejer, så att säga. Man har ju lite golden apple. Hittat en del. Byggt en grotte, så att säga. Mycket omvänt. För fan. Nu, peace. Vad är det här? Hard. Vi har hard men i Norrköping. För fan, mina ögon är så jävla trött. För fan, namnet mitt. Fy fan. Fy fan. Jag ska ju äta det. Fått upp hälsa, liv. Tar man ut en liten torsch sådär, diamond, och går ner i grottan. Har också byggt nu, så att säga. Jag har hunnit ganska långt, så att säga. Det är ju... Ja, måste ju berätta, vet du. En annan var ju ute igår och jagade monster. Och kommer sig spindel, vet du. Jag banglade till en, vet du. Fy vad han flög. Banglade till en så hårt. Sen flög hem igen. Fy vad. Det här var kul var. Banglade till en. Oj oj. Där är det. Nu börjar hända grejer, kan jag säga. Jag kan inte se ett jävla piss för fan. Fy fan. På min tid då, vet du. Då fanns det inte sån här skit. Fitta jävla skit. Unge, jag sket ju ner mig jävla ny. Nej, nu banglade till dig så du flöjer. Ordning och reda ska det vara. Hörs vi nästa vecka. Fy fan. Då ska det bli ordning och reda. Please help me find Molly.